En kvinna fick föras till sjukhus efter en kraftig explosion här i ett flerfamiljshus på Södergatan i centrala Helsingborg vid ettiden natten till tisdagen. Smällen hördes på flera kilometers håll och SOS Alarm blev nedringda. Räddningstjänst, polis och ambulans larmades till platsen och de boende fick lämna huset. På tisdagsmorgonen uppger man från Helsingborgs lasarett att kvinnans tillstånd förbättrats. Nu betecknas skadorna som lindriga. Explosionen ska ha skett på tredje våningen och orsakade kraftiga skador i trapphuset. Bland annat krossades rutorna inåt gården.